Nya kläder. Ja, Louise, då är det dags för vår sista utfrågning inför Europavalet. Välkommen Malin Björk. Tack. Första namn på Vänsterpartiets EU-valsedel. Du har liksom de andra deltagarna här skrivit två haiku-dikter. Ja. Har det varit svårt? Ja, det har varit mest roligt tycker jag. Dessutom så fick jag tillfälle att kontakta gamla vänner som jag växte upp med och höra mig för lite om haikuns historia och så. Så att det var, jag lärde mig något nytt. Poesins makt. Då ska vi lägga på japansk stämningsmusik. Och sen kan du väl börja läsa när du liksom känner att det är lagom. Inspirationen kommer. Ja. Stormen från höger. Slagfältet våra kroppar. Vänsterfeminism. Växande motstånd. Vinstintressen bekämpas och möts av lärkans sång. Ja, vad handlar de här dikterna om? Ja, den första delen handlar ju om det antifeministiska och kvinnofientliga, tycker jag, vinden som kommer och där vi ser en ökande högervind och extremhögervind som känner att de känner sig styrkta. Och vi hade ju ett tillfälle där vi försökte få en rapport röstad i Europaparlamentet som handlar om kvinnors rättigheter till abort, till preventivmedel, för ungas rätt till sexualundervisning och så vidare. Där vi, den rapporten röstades ner med 7 röster och ett nederlag i röstsiffror kan man ju ta, men det var snarare stämning. Jag satt där bak i bänkarna och följde den där omröstningen som politisk rådgivare och det var väldigt, väldigt ett av de mest obehagliga tillfällena i mitt arbete där man såg hur hela högerflanken, alla bänkarna bara for upp och folk reste sig och applåderade och huvade och buade och då kändes det som att huliganer är liksom myspysiga jämförelser. Men varför är det här ett problem egentligen? För det är ju inte så att EU bestämmer över abortlagstiftningen. Det bestäms ju här i Sverige hur abortlagstiftningen ska se ut. Men varför är det då ett problem att det finns olika åsikter i Europa?